Jag heter Per Svansbo. Jag undervisar i ämnet tvärflöjt. Tvärflöjt är ett träblåsinstrument som har funnits väldigt länge. När man spelar tvärflöjt så får man individuella lektioner cirka 25 minuter i veckan. Och sen så försöker vi att ha ensemblespel här på kulturskolan också. Varför jag valde att spela tvärflöjt, det är för att jag när jag var väldigt liten gillade ljudet av själva tonen. Sen är tvärflöjt ett instrument som man kan spela i många sammanhang. Man kan spela det solo, man spelar det i orkester och man kan spela många sorters olika sorters musik. Folkmusik, svensk folkmusik, klassisk, jazz, pop. Och tvärflöjten är också ett väldigt populärt instrument i Sydamerika. Jag tycker att du ska välja tvärflöjt för att det är ett fint instrument och man har roligt tillsammans när man lär sig att spela. Och här på Kulturskolan i Degerfors så försöker vi att satsa på att man ska ha egna lektioner och sen så att man får spela tillsammans med andra. Välkommen med din anmälan.